Det är ju nog min sista predikan som ungdomspastor här, men jag hoppas ju att jag får bli inbjuden och komma tillbaka någon gång och predika. Jag tänkte att det är ju sommar och det är härligt väder och alla är glada och trevliga. Så jag skulle vilja predika om någonting riktigt klurigt idag. Gamla testamentet. Det är ju svårt att förstå sig på ibland. När man läser i Bibeln så blir man ju ofta ombedd att liksom börja med att läsa Nya testamentet. Eftersom att det handlar om Jesus. Det är lite lättare att förstå sig på och det är liksom lite lättare att läsa. Och Gamla testamentet, det kan man liksom ta och bita i sen när man har läst igenom Nya testamentet en gång till exempel. Och det finns ju en hel del konstiga grejer i Gamla testamentet. Lyssna på de här. Det här är ett par olika regler som står i Gamla testamentet. Tredje Mosebok, kapitel 19, vers 19. Mina stadgar ska ni följa. Du ska inte låta två djur av olika slag i din boskap para sig. Du ska inte ha två slags säd i din åker. Och du ska inte bära kläder som är vävda av två slags garn. Så hoppar vi vidare till femte Mosebok 25 och 11. Om två män råkar i slagsmål och den enes hustru skyndar till för att hjälpa sin man och sträcker ut handen och griper tag om könet på den som slår hennes make, ska du utan förskoning hugga av hennes hand. Och det tredje bibelordet, ni ska inte klippa håret vid tinningarna, inte kapa av skägget. Så, med andra ord, säger Bibeln åt oss att vi ska inte ha på oss kläder som är gjorda av två sorters garn. Alltså vi får inte ha polyester och bomull tillsammans till exempel. Så att den här västen skulle alltså vara förbjuden enligt Bibeln. Och man får inte klippa skägget. Och tjejer, om det är någon som bråkar med en pojkvän eller man, så får ni inte slå honom mellan benen. För då hugger man av handen på dig. Det här känns ganska så absurt, eller hur? Det känns ganska så märkligt att, oj, vad är det som står i Bibeln egentligen? Det känns ju lite konstigt att liksom, egentligen två tredjedelar av Bibeln är det som kallas för det gamla testamentet. Vad är det som är gammalt med det? Är det bara så att det är gammalt så det gäller inte längre? Ja, inte riktigt. Det är inte riktigt så enkelt. Det är inte bara så att vi kan liksom ta den biten och bara slänga bort den och tänka att det här är ju det nya testamentet. Det skriver över det gamla. Liksom. Jesus sa så här. Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva utan för att uppfylla. Sannerligen, innan himlen och jorden förgår ska inte en enda bokstav, inte minsta prick i lagen förgå förrän allt har skett. Så Jesus, han gillade verkligen Gamla testamentet. Han säger att inte minsta prick i lagen ska förgå. Man ska inte ändra på någonting. Man ska inte ta bort någonting. Men det här sätter oss i en hel del andra problem. Om Jesus säger att lagen inte ska förgå, måste vi då följa hela lagen i Gamla testamentet? Måste vi då stena vår granne för att han envisas med att jobba på söndagar? För att man ska ju helga sabbaten, och om man inte gör det, då måste man stenas. Och det här har jag hört ibland användas som ett argument mot kristen tro. Att man bara väljer att plocka lite det man tycker är bra från Bibeln. Ja, men det där behöver vi inte lyssna på. Och det där, ja, men det låter bra, det kan vi ta till oss. Så att man liksom väljer att vraka från Bibeln vad man vill tro på. Men det man glömmer att göra det är att titta på kontexten. Att titta på vad är det som står runt omkring, när det utspelar sig och vem är det skrivet till. Och kontexten för Gamla testamentet, det är att det är skrivet till ett särskilt folk. Nämligen Israels folk. Och hela Bibeln, den börjar med att allt är gott. Adam och Eva är i ett paradis på jorden och människorna lever i gemenskap med Gud. Men människan vänder sig bort från Gud och valde att synda. Men eftersom att Gud är god så är han också avskild från det onda. Avskild från synden. Så att det onda kan inte finnas i närheten av Gud. Och det är därför när människan syndar så bryts gemenskapen med Gud.
För att eftersom att Gud är god och avskild från synden, om människan då är full av synd, så kan människan inte vara i gemenskap med Gud. Människan kan inte vara i Guds närhet. Och efter den här dagen, från det att Adam och Eva syndar, så har Gud liksom sökt efter sätt att försöka få tillbaka kontakten med människorna. Så att Gud, han slöt ett förbund med en snubbe som heter Abraham, och han gav honom ett löfte. I dig ska alla släkter på jorden bli välsignade. Och redan här finns det en antydan om att Gud hade en plan för att hans frälsning skulle gälla alla människor. Men från början så behövde Gud ett folk. Det var Israels folk. Och Israels folk var Guds utvalda folk. Redan 2000 år före Kristus så fanns det en snubbe som hette Abraham. Och Gud gav det här löftet till honom att du ska bli ett stort folk. Och det händer en massa saker med det här folket, Israels folk. Och det är det som en stor del av Gamla testamentet handlar om. Om vad som händer med Guds folk. Hur de går igenom olika prövningar och hur de möter andra folk. Men de hamnar till slut som slavar i Egypten. Och så kommer en annan gubbe som heter Mose. Och han befriar dem därifrån. Och Mose, han får en massa instruktioner från Gud för Israels folk. Och här kommer alla de här lagarna i Gamla testamentet. Det är främst de första 5 böckerna i Gamla testamentet som beskriver alla lagar som folket hade. Det är första, andra, tredje, fjärde och femte Mosebok. Och det är en hel del regler och lagar som är helt absurda och konstiga, som vi tänker att vad gjorde de? Vad höll de på med? Men sen finns det också en hel del lagar och regler här i som vi fortfarande lever efter idag. Du ska inte stjäla. Du ska inte döda. Du ska inte ljuga. Du ska respektera din far och din mor. Det är liksom, ja men, vissa av de här reglerna som finns i Gamla testamentet, de känner vi att ja men, de här ska ju vi följa. Men hur ska vi kunna veta vilka av dem som vi ska följa och vilka som vi kan strunta i? Och här kommer då någonting viktigt som jag vill säga. Så som kan hjälpa oss att förstå svaret på den här frågan. Det finns olika sorters lagar och regler i Gamla testamentet. Det finns civila lagar. Och så finns det ceremoniella lagar. Och så finns det moraliska lagar. Och de civila lagarna, det var liksom lagar som rörde Israels folk. Och hur de kunde vara annorlunda än de andra folken. Det kunde handla om vad man åt för någonting. Vad som var rent och vad som var orent. Och det kunde handla om hur man skulle tvätta sig efter att man hade varit sjuk. Eller det kunde handla om vad man skulle göra om man hade kommit i kontakt med ett dött djur. Sådana saker. Och anledningen till att Gud gav de här lagarna var för en enda anledning. Och det står i tredje Mosebok kapitel 11, 44. Ni ska vara heliga. För jag är helig. Att vara helig, det betyder att vara avskild. Och Gud är helig. Han är avskild från synden. Men Gud ville också att hans folk, Israels folk, skulle vara avskilt från synden. Att de skulle vara heliga. Och det innebär att de med sitt handlande måste vara annorlunda, avskilda, än de andra folken. Så Gud ville visa att det här är mitt folk. Och det gjorde han genom att ge dem en massa lagar och regler. Dels för deras eget bästa. Vissa av de här reglerna är rent god hygien helt enkelt. Men också för att markera för folken runt omkring att det här är mitt folk, de är annorlunda. Sen fanns det de ceremoniella lagarna. Om vi går tillbaka till den bilden med de tre lagarna där. De ceremoniella lagarna. De handlade om hur man skulle göra i templet eller i tabernaklet som de bar med sig. Det var ju som ett tält som de riggade upp varje gång de gick omkring där i öknen.
Det handlade om hur man skulle offra för att bli fri från sin synd, eller det kunde handla om hur man skulle tvätta sig innan man gick in i templet till exempel. Och sen fanns det de moraliska lagarna. Och det här är lagar som handlar om hur de skulle vara mot varandra. Att man ska ta hand om den fattiga, att man ska hjälpa invandraren, att man ska inte ljuga, inte stjäla, inte döda. Den sortens saker som har med vår moral att göra. Så det här är tre olika sorters lagar som finns i Gamla testamentet. Så i de fem första böckerna i Bibeln så finns det 615 olika såna här lagar och bud som berättar hur Israels folk ska agera. Och hur ska vi kunna veta vilka av de här är det vi ska lyssna på? Och det är här någonstans som Jesus kommer in. Och det är här det börjar bli intressant. Men för att förstå vad Jesus gjorde så måste vi också förstå oss på lite av Gamla testamentet. Att ge sig in i berättelsen om Jesus utan att förstå sig på Gamla testamentet, det är som att ha ett träd utan rötter. Det är liksom, det finns inget fäste. För att berättelsen om Jesus blir så mycket starkare om vi vet vad Gamla testamentet säger om det. Och nu vet jag inte vad ni har för förhållande till offer. Vi brukar säga ibland i gudstjänsten att man tar upp ett offer, man tar upp en kollekt. Så att vissa kanske tänker på det. Andra kanske tänker på liksom offrandet i Bibeln. Och andra kanske tänker på, men så här, som man har sett på film, så här, gubbar som går runt med munkkåpor och liksom har någon så här offerkniv och liksom ska utföra någon skum ritual eller något. Jag vet inte vad ni har för någon tanke på vad offrande är, men i Gamla testamentet så hade man djuroffer. Man offrade djur. Och jag tänkte visa ett litet filmklipp som ska förklara hur offrande gick till och varför man gjorde det. Så om ni kikar på skärmarna, så det är på engelska, men det är textat. We all long for the world to be good, for people to live in peace, act with love and justice. But there's a problem. Something compels us humans to constantly wreak havoc and destruction instead, and we call this evil. And from the Bible's point of view, evil ruins things in at least two ways. There's a direct effect of our evil, like when someone steals from another person, they've created injustice. Yeah, therefore, you know, they owe something to make it right. But there's another indirect effect of evil, because they've also ruined the environment of the relationship, creating a lack of trust, there's emotional damage. It's like vandalism, and they need to make that right, too. Now, many people believe, hey, God is good. He should be the one to just get rid of all the evil in the world. But let's be honest. I mean, the evil that I see everywhere out there, it's the same evil that's inside of me. We have all contributed, and we keep doing it. And so this kind of puts us in a bind. If God's going to rid the world of evil, he'll have to get rid of us. And this is what's so remarkable about the story of the Bible. This God is so good that not only is he going to rid the world of evil, he's going to do it without destroying humanity. So how is he going to do that? Well, early in the story of the Bible, we're introduced to this practice of animal sacrifice, which I know, it seems weird to us, but for the Israelites, it was a very powerful symbol of God's justice and of his grace. So remember, I'm a contributor to the evil that's in the world. I should be removed. But God is allowing this animal's life to be a substitute. It's symbolically dying in my place. And the biblical word for this is atonement, which means to cover over someone's debt. Yes. Jag tycker den är ganska så bra på att visa den här filmen vad det är som händer. Att man tänker ju att, ja, men kan inte Gud bara ta bort synden? Ja, men om jag är fylld av synd så är det ju mig Gud måste ta bort om han ska ta bort synden. Synden är en del av mig. Men när de lägger händerna på det här djuret, på lammet, så överförs min synd till djuret. Och djuret dör i mitt ställe. Här är ett bibelord som beskriver hur det här gick till på den här tiden. Mose säger det här. Eller Gud säger till Mose. Säg till israeliterna. När någon av er vill ge en offergåva åt Herren, ska han ta
ta den bland nötkreaturen. Från nötboskapen eller småboskapen. Om han ger ett brännoffer från nötboskapen ska det vara ett felfritt handjur. Han ska föra fram det till uppenbarelsetältets ingång inför Herren för att vara honom till behag. Han ska lägga handen på offerdjurets huvud så att Herren kan finna behag i hans offer och han får försoning. Därefter ska han slakta djuret inför Herren och Arons söner, prästerna, ska offra blodet genom att stänka det runt om på altaret som står vid ingången till tältet. Så att när en person frambar ett offer och la handen på djurets huvud, på lammets huvud, så överförs synden från personen till djuret för att personen skulle kunna få försoning från Gud. Det är det som händer. Och det här gjordes 2 gånger varje dag av prästerna. Prästerna frambar ett offer på morgonen och ett offer på kvällen. Och nu hoppar vi fram till Jesus. Den där dagen då Jesus går på stranden till Jordanfloden och ser Johannes döparen. Johannes döparen ser Jesus komma. De har aldrig träffats förut. Och Johannes ser honom komma. Det står så här i Johannes evangeliet kapitel 1, vers 29. Nästa dag såg han Jesus komma och han sa: där är Guds lamm som tar bort världens synd. Där är Guds lamm som tar bort världens synd. Alla de här djuren som de offrade i Gamla testamentet, det är en blek kopia av vad som skulle komma. Här är det lammet, Jesus är det lammet som skulle ta bort hela världens synd. De här lammen som de offrade i Gamla testamentet, de var tvungna att offra ett lamm på morgonen och ett lamm på kvällen varenda dag för att de skulle bli fria från sina synder. Men Jesus, han kommer att ta bort all världens synd. Det finns en stor skillnad mellan offren i Gamla testamentet och offret som Jesus gjorde i Nya testamentet. Och jag låter Hebreerbrevet berätta vad den skillnaden är. Hebreerbrevet 10 och 11. Varje präst tjänstgör dagligen och bär alltså gång på gång fram samma offer som ändå aldrig kan avlägsna några synder. Men Jesus frambar ett enda syndoffer för alla tider och har satt sig på Guds högra sida. Guds offret som Jesus ger är evigt. Det kommer att gälla för all framtid. Det är det fullkomliga offret. Och det här får så enormt stora konsekvenser på allting. Det får konsekvenser i vår vardag idag, 2000 år senare. Det får konsekvenser på hur vi läser Bibeln. Och jag ska alldeles strax komma till vilka konsekvenser det får för oss i vardagen. Men först så ska jag vilja titta lite grann på vad har det för konsekvenser på hur vi läser de här lagarna i Gamla testamentet. Israel hade ju varit Guds utvalda folk fram tills nu. Redan från Abraham hade Gud haft en plan om att det inte bara skulle gälla dem, utan att det även skulle gälla alla människor. När Jesus tog straffet och människor, alla människors synd överfördes på honom, precis som på det här lammet, så var det inte bara Guds folk som fick tillgång till förlåtelsen, till försoningen, utan det var alla människor. Lyssna på vad Paulus skriver i Romarbrevet 10 och 4. Kristus är slutet på lagen, så att var och en som tror kan bli rättfärdig. Det här är väl underbart, eller hur? Var och en som tror kan bli rättfärdig. Vem som helst kan få gemenskap med Gud. Spelar ingen roll vad du har gjort tidigare i ditt liv. Det finns ingen synd som är för tung eller för jobbig för Gud att bära. Han har tagit all vår synd och dött med den så att vi kan bli fria. Och så står det här att Kristus är slutet på lagen.
Yes, härligt. Då kan vi egentligen slänga bort den här gamla delen av Bibeln, eller hur? Nej, inte riktigt så. Jesus säger ju fortfarande inte minsta prick i lagen ska förgå. Och nu kommer ni ihåg det här. Om vi kan gå tillbaka till den bilden med lagarna där. Civil, ceremoniell och moralisk. Vad som händer här är att lagen som gäller Israels folk fullbordas. Vilket innebär att de lagar som hade med offerkulturen att göra, alla ceremoniella lagar, de gäller inte för oss. Eftersom att Jesus hade gett det fullkomliga offret. Så alla lagar som står i första till femte Moseboken som har med offrandet att göra, de gäller inte för oss. För Gud har gjort det möjligt för alla som tror att få försoning. Och de lagar, de civila lagarna som hade med folket att göra, det är faktiskt så att när löftet gäller alla folk så finns det ju inte längre ett syfte med att folket ska vara annorlunda än alla andra. Det finns inte längre den betydelsen av att vi ska följa en lag för att visa att vi är annorlunda. Utan lagen är skriven i våra hjärtan. Det är den heliga ande som leder oss rätt. Och därför så behöver vi inte heller följa de civila lagarna i Gamla testamentet. Men de moraliska lagarna i Gamla testamentet, de gäller för oss idag. Du ska inte stjäla, du ska inte döda, du ska inte ljuga. Den sortens lagar är inte tidsbegränsade. De är inte bundna till Guds folk och de är inte bundna till offerkulturen. De är eviga lagar som alltid kommer att gälla. Så att det är det förhållningssättet man kan ha till Gamla testamentet när man läser de här lagarna och reglerna. Att, ja, men, vad är det för en sorts lag? Är det en moralisk lag? Ja, men då gäller den för mig idag. Är det en lag som säger att jag ska hugga av min grannes hand för att han jobbar på en söndag? Ja, men då kanske det är en civil lag eller en ceremoniell lag. Men nu då, till den sista och viktigaste frågan egentligen. Vad innebär det här för oss idag? Nu har ni fått en gedigen historielektion i Israels historia. Men någonstans måste vi ändå landa i nutiden och liksom fundera på, ja, men vad får det här för påverkan på mitt liv? Vad betyder det här för oss idag? Snabb undersökning nu då. Om vi med en handuppräckning här kan säga, vem har aldrig gjort något fel? Nej, det var ingen som räckte upp handen. Härligt. Hade du räckt upp handen så hade jag ändå sagt att du har gjort någonting fel, för då har du ljugit. Men vi har alla gjort någonting som vi känner att, ja, men det här ångrar jag att jag gjorde. Det här var fel. Vår moraliska kompass, så att säga, ger utslag. Och Bibeln kallar det för synd. Ni såg på filmen här den här taggtråden som liksom upptog hela den här personens liv. Att synden blir en del av oss. Och du kanske tänker så här, ja visst, jag kanske har gjort saker som är fel. Men jag har ju i alla fall inte liksom levt ett dåligt liv. Jag har ju inte mördat någon. Det finns ju folk som är värre än mig. Ja visst, du kanske har levt ett bra liv. Men om du någonsin i ditt liv har gjort någonting som är fel, så har den här kontakten med Gud brutits. Och syndens lön är döden. Den här synden måste betalas. Och synden är en del av dig. Så att du måste på något sätt bli av med den här synden för att inte du ska dö. I och med att Jesus, vad Jesus gjorde på korset var att han tog din och min synd och överförde den på sig och dog på korset för att vi skulle få bli fria från synden. Men det slutar ju inte där. Utan Jesus, han uppstod ju från döden. Och det betyder att vi kan få evigt liv. Så när vi tar emot Jesus i våra liv så blir vi dels fria från vår synd. Men vi kan också få ett evigt liv i gemenskap tillsammans med Gud. Och om du är orolig för liksom vart du kommer att hamna efter att du dör, så skulle jag vilja att du tittar på den här lilla filmklippet.
Next. File, please. Mm-hmm. Some lying, some stealing, and some acts of kindness here and there. I tried to live a good life. Well, let's see how good. This way. Next. File, please. Okay, I admit it. I did a lot of bad things. Yes, I see. But I've done good things too, you know, to offset the bad things. Like one time I cheated on a test, but then I cleaned up trash in the park. Mm-hmm. That should balance out, right? Let's find out. This way. That should have balanced out, right? It should have balanced out. Next. File, please. Impressive. Oh, yeah. I devoted my entire life to make this world a better place. I dug wells in Africa. I donated blood every month. And I ran an orphanage in India. I mean, I just wish I could have done more. Mm-hmm. And is this your subscription? I only read the articles. I only read the articles! Next. My mom goes to church. Was baptized as a baby? Take American Express, right? Next. File, please. Whoa. Somebody's been busy. Well, let's get this over with. Sorry, I didn't know he was with you. Okay, step on the scale. Not you. Him. Hey, wait a minute. That is totally not fair. That's why it's called grace. Next. Så om det är så att du tar emot Jesus i ditt liv, så är det inte du som med dina gärningar behöver jobba dig upp till Gud, jobba dig upp till himlen. Utan när det är dags för dig att ställa dig på vågen, så är det Jesus som står där i ditt ställe. Det är han som tar din synd ifrån dig. Och varje dag för resten av ditt liv kan du få förlåtelse för alla de saker som du misslyckas med. Oavsett hur stor eller liten synd du gör. För att Gud gör ingen skillnad på synd. När man blir kristen så blir man inte fri från sina begär eller frestelserna. Du kommer fortfarande att misslyckas. Du kommer att göra synd. Du kommer att göra dumma saker. Men grejen är den att du kommer att få förlåtelse för den. Bara du ber om den. Vi ska ju ändå sträva någonstans efter att göra det som Gud säger åt oss. Men vi kommer att kunna få förlåtelse för alla de dumma sakerna som vi gör. Och det här är vad Jesus gör för oss. Att du kan leva ditt liv och vara glad och veta att Jesus han fixar biffen. Du behöver inte vara orolig. Och nu kommer vi att ta en stund av förbön och lovsång. Och det kommer att finnas förebedjare här framme som gärna vill be för dig. Är det så att du känner att wow, jag vill bli av med den här synden i mitt liv? Ja, men kom fram och säg det till förebedjarna. Eller är det så att du känner att ja, men jag vill få en fördjupad kontakt med Gud? Ja, men låt oss be för dig. Och är det så att du har någonting helt annat som du vill be för, så ta tillfället i akt, för att Gud är här nu och han vill lyssna på vad du har att säga. Nu sjunger vi ställer oss upp och så sjunger vi tillsammans, och så finns det möjlighet att komma fram och få förbön.
Du har lyssnat till en predikan i Pingstkyrkan i Eskilstuna. Om du vill höra den igen eller höra andra predikningar eller se, då finns vi på TV Eskilstuna och vi finns på YouTube där du hittar oss under Pingstkyrkan Eskilstuna. Du kan också klicka på prenumeration om du vill veta när nya predikningar läggs ut. Alla är välkomna hit. Du är varmt välkommen att kontakta oss eller besöka ett av våra möten eller kyrkan. Du kan också ringa till oss eller skriva på vår mailadress om du har en fråga eller om du önskar att vi ska be för dig eller för en situation. Det finns också mer information om oss och våra möten, aktiviteter för alla olika åldrar på vår hemsida och även på vår Facebookgrupp. Jag önskar dig allt gott och Guds välsignelse.